I den här videon så hade jag tänkt göra till påskpyssel. Och idag så ska vi göra det här påskpysslet. Och det står då junior. Och det är 3 stycken i en förpackning. Och det heter Cute Club. Och de här såg ju bara så gulliga ut. Så idag tänkte jag att vi ska göra dem här. Och det här är faktiskt sista videon på min påskvecka. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om min påskvecka. Och så kör vi sista videon nu. Vi kan börja med att öppna upp själva förpackningen och se vad som finns inuti. Men det står ju även på baksidan vad som finns i. Men vi öppnar och tar ut allt. Det här är det som finns inuti då. Och här är även en beskrivning. Okej, så det vi ska börja med är att limma fast dessa på dessa så här. Och det finns 2 stycken större sådana här och en mindre. Men det ska liksom vara så. Nu har jag limmat fast dem och vi ska börja med att måla den rosa, vilket är den här. Den lilla. Så vi behöver den rosa färgen, en pensel och även de här 2. För de ska vi också måla rosa. Nu har jag målat klart den blå också och den rosa har torkat. Och då är det faktiskt dags att sätta på den här filten så här. Men vi ska inte bara sätta på den utan i kanterna här, om ni ser kanten, så ska vi vika in det så här så att den passar och så att den inte så här åker upp och så. Så att den ska bli så här. Ska vi se. Så att det blir som en liten tröja. Så här ska den bli. Så vi sätter på den. Och nu är det då dags att limma på fötterna, vilket är dessa. Så vi limmar fast dem. Nu sitter fötterna på och då är det dags för armarna, vilket är den här faktiskt. Och då ska vi klippa den i mitten här så att det blir 2 stycken armar. Jag tror i alla fall att det var så man skulle göra, jag är inte 100 på det, men jag tror det. Och vi kör på det. Så, nu börjar det likna någonting. Nu är det då dags för den här och då gör vi så att vi börjar med att klippa. Här. Och sen så klipper vi av den här. För det här ska bli öronen. Och då ska de limmas fast så här. Helt ärligt så vet jag inte riktigt hur håret ska gå till. För man får bara med en rosa fjäder. Och den här fjädern ska räcka till hela den blå också. Så att jag vet inte riktigt hur det ska gå till, så vi får klippa, vi klipper jättelite av det. Typ sådär. Nu tar vi även kronan med en gång då som ska sitta i mitten på huvudet, mellan öronen här. Nu är det dags för ögon och det verkar finnas 3 olika storlekar, så jag tar det mellersta och det minsta, för de 2 tror jag att det skulle vara. Min kamera stängde av sig där, men jag har satt på ögonen nu. Och så ska vi sätta på näsan och då är det den här lilla svarta knappen här. Så vi tar och lägger på en liten limklut och så sätter vi fast den. Nu har han fått på sin tröja och då är det dags för håret, vilket är den blå fjädren. Så vi tar och klipper av toppen här och så ska vi limma fast den som hår. Nu är det även dags för ögonen och då ska det vara ett stort och ett mittemellan. Och det är de olika storlekarna som finns kvar. Och så ska vi även ha näsan och den ser ut så här. Så är näbben på plats. Då ska vi även ha små fötter. Nu så är det så att den ska faktiskt hålla i en blomma så vi ska bygga ihop själva blomman här. Och då ska vi börja med den här blomman. Då ska vi börja med att vika upp bladen lite grann på den här blomman. Så det verkligen blir en blomma. Sådär, och så ska vi limma fast en sån här orange liten boll i mitten. Och sen ska vi sätta fast den här gröna här i. Medan blomman torkar så ska den ha 2 stycken vingar som vi har här och de ska vi då limma fast. Egentligen ska vi sätta på blomman nu, men jag vill att vingarna ska torka först. Så vi börjar med en rosett som ska sitta på huvudet och då gör jag bara en rund cirkel av de här. Och sen så trycker jag ihop den lite grann och vänder runt. Alltså det är lite svårt att visa, men man får prova sig fram innan det blir en rosett helt enkelt. Och så här blir det för mig. Och så ska vi sätta fast den i håret här. Titta vad gullig den blev och nu är det faktiskt bara blomman kvar. Men jag tänker att vi väntar en liten stund så att allt hinner torka på den innan vi sätter på blomman. Så vi kan gå över till den gröna under tiden. Vi börjar med att ta en fjäder och klipper av en liten liten bit till håret. Och sen resten ska sitta här bak som en fjäder. Så vi börjar med själva håret så vi lägger en linklut här.
Nu är det dags för tuppkammen som vi ska limma så där bara. Sen kan vi ta ögonen och det är då en stor och en mellan och det är de som fanns kvar. Sen har vi själva näbben och den ska vi klippa här för vi ska sätta två delar för sig. Och så sätter jag den så där. Nu är det då dags för fötterna, vilket är de här. Så där är den inte för gullig. Den blev ju verkligen supergullig. Men nu är det dags för själva rosettflugan. Och jag ska försöka visa hur jag gjorde. Det står även i beskrivningen hur man kan göra. Men det var kanske inte jättelätt att förstå. Så jag gjorde först en vanlig cirkel av den här. Så ser ni att de här är här. Men jag gjorde en vanlig cirkel. Tryckte in den i mitten. Och sen så har vi ju de här snörena här. Så tog jag det snöret. Drog det under. Så att det blev så här. Jag undrar om det var så lätt att förstå. Vi har inte så bra på att förklara. På den här rosetten ska vi limma fast en liten rosa boll i mitten. Och där är faktiskt han klar. Så då har vi ju bara den blå kvar. Som ska hålla i blomman. Så nu tar vi fram blomman. Blomman har vi då här. Så vi ska ta och limma och sätta den där. Vet ni vad? Jag kommer ju faktiskt på en sak. Den här har ju fått... Den här gröna har ju faktiskt inte fått sina armar än. Och det måste den ju få. Och här har vi då de gröna armarna som ska på. Så där, nu har den sina armar och alla är klara. Och nu är de då helt klara och de blev verkligen supersöta. Först har vi då den här lilla kaninen som är rosa. Åh, skullig. Sen har vi då kycklingen med den lilla blomman. Alltså hur gullig. Och alltså det här håret, det blev verkligen fluffigt. Det blev supergulligt. Sen har vi ju den gröna tuppen tror jag det är. Eftersom att den har en tuppkam. Alltså de blev verkligen så söta. Men det här var allt för min påskvecka. Så jag hoppas ni har gillat den. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!